Ja, nu måste jag närma mig. Nu måste jag verkligen närma mig, för på det hotellet bodde jag förra året. Borde det vara ganska precis här. Hej, hej, tjena, tjena, hallå. Hej, hej, tjena, tjena, hallå. Hej, hej, tjena, tjena, hallå. Sådär. Har bytt batteri i kameran. Den dog tydligen här nere. Och så har jag sett om den får ström. Det verkar så. Så jag har tagit fram lite stålar. Nu ska vi upp på Grossglockner här. Och då vill de ha lite cash. Då ska de få det. Väskorna är stängda. Och jag är uppe. För förslag, så kör vi. Fickan stängd. Ja. 900 meter. Jag har ju passagerare med mig på de här vägarna. Då får man ju automatiskt köra tydligt försiktigare. Även om jag inte kör sådana dåre nu heller, men då försiktigare blir det alltid. €36, det var billigt. Eller inte. Jaha. Något sånt här. Vad står här? Buss, buss. Jag har ingen buss. Buss, buss, buss. Ingen jävla buss. Får jag köra? Fuck it, jag kör väl här då. Hallå? Much?
Thank you. That's that, yep. Stay there, stay there, stay there. God väg upp på Grossklocken nu då. Det är väl trevligt som tusan. Det är lite snö kvar. Så evinnerliga cyklister överallt. Ja, vad fan ska man säga. Lika enastående i år som förra året då. Hej, hej, hej. Nu luktar bromsar. Fan vad luktar bromsar. Lameller eller någonting. Det måste vara bromsar. Damping, dynamic, yep, dynamic, level. Oh, cyklister. Ska man säga. Fantastiskt. Magiskt. Lyser i alla fall. Oj, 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 oj. Ska ni fotar. Det var ju inte den bästa man kunde göra.
sluta stirra, gubben. Are you fucking kidding me? Aj, nej, men... Fuck. Det var ju typiskt. Så. Fan. Undrar om något gick sönder. Det här är mitt kolla nu. Svettigt eller? De bannade cyklisterna. Stoppar upp all trafik. När det välter. Oj, oj, oj. 1250 GS. Oj, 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 oj. Oj, nu har jag sagt det. Hep! That could be troublesome. Säger.
varmt. Men ändå så är det svalt. Kommer de här och leker. Trött jag är. Sen 260 meter över havet.
jäkla cyklister. Skaffa ett cykel som motionscykel och sätt den på trögaste, så har ni väl den här. For fuck's sake, kör. Skratt. Ja, 1250GS, coolt. Stallkamrat. Det börjar bli svalt, 20 grader. Fan vad gott det kyler. GS till. Ja, de är vanligare än Volvo hemma i Sverige. Det är någon dum fan cyklist som inte orkar cykla. Han ska gå, leda cykeln upp. Oj, okej. Kör de inte för? Oh, fuck, jag orkar fan stå här och vänta. Det var en salig röra där uppe. Jag stannade inte ens. Det var för jäbbigt.
lärde mig inte tråkiga områden här. Min visare var 2502. Vilken blåsning. Oj. Till och med. Oj. 12:50. Bortom 12:50. Så jävla cyklister. Den filmar. Här har jag varit. Jag orkar inte stanna. Det är så med folk här. Jag får väl stanna och ställa GPSen. Stanna. Mil kvar. Ja, men det fixar jag. Jag vet inte fan jag ska hitta hotell någonstans.
This is magnificent. Men jag är klädd, nu ska han ta kort på snön. Ta mig tusan. Det är sen nu. Sådär, man får köra 100 enligt GPSen, men det tror inte riktigt stämmer då. Nej, man får nog fan knäppa till jackan lite. Sådär. Men du behöver inte parkera här, lilla vän. Oj. Vilket dieselmoln. Diesel, vad fan det är. För helvete, gör det någon gång då. Snö.